Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Förhoppningsvis så ser ni lite skillnad. Jag har köpt en helt splittansplojsas ny kamera och jag måste börja testa den någon gång. Jag har fegat i över en vecka och bara shit, jag vill inte ändra kvaliteten mitt i. Och ni vet att jag gör väldigt mycket content just nu för alla adventskalendrar. Och idag ska vi öppna ytterligare en. Och det är Look Fantastics Beauty Chest. Det här är inte en traditionell adventskalender utan det är en beauty chest. Alltså en man och den större box man kan köpa vid ett tillfälle liksom. Och den här och Blockbuster kittet från Estée Lauder brukar jag öppna samtidigt på kanalen varje år. Alltså som kalendern är, för att det är två så himla bra kit. Så att jag hoppas att ni är taggade på att jag ska öppna Look Fantastics Beauty Chest för 2021. Med det sagt, kom jättegärna med feedback på vad som är bra i den här videon. Är ljudet okej? Ser jag i fokus, är produkten, alltså förstår du, allt som ni kan tänka er. Lämna jättegärna en liten kommentar eller skriv ett DM till mig på Instagram eller så om ni inte vill kommentera här nere. Så ska vi se om jag kan få den här kameran att funka. Jag kommer nog blanda lite grann framöver om jag inte känner att det här blir jättebra vid första grejen. Beroende lite på hur mycket tid jag har och hur mycket ork jag har och så. Så att ni fortfarande får upp contenten. Beauty chesten ifrån Look Fantastic är länkad nedanför i beskrivningen om det är så att ni är sugna på att köpa den. Den brukar vara vansinnigt bra. Och det har tagit ganska lång tid för den att komma. Jag tyckte också att Look Fantastics adventskalender är kanonbra. Ni tyckte lite blandat i år, men jag tycker att det är en jättetrevlig adventskalender. Och den här brukar vara jättetrevlig. Förra året var den här helt vansinnigt bra. Det är två stycken, vad ska man säga, compartments. Det är en låda här. Och så är det ett lock här. Och jag ska inte visa för mycket, jag sätter den lite åt sidan. Så att ni inte ser vad som är innehållet i. Men jag öppnar den här lite nu. Och sen sticker jag in handen här. Och så börjar vi öppna adventskalender tänkte jag säga. Men Look Fantastic Beauty Chest. Det första som är här i är från märket Pry. Som är ett väldigt dyrt märke. Deras 24 karat gold wrinkle repair cream. Jag har inte testat den här. Det enda. Oh. Luktar lite blomma. Det enda jag har testat ifrån Pry tror jag är deras ögonkräm och serum. Jag tycker jättemycket om de sakerna jag har testat. Det brukar vara med ganska mycket i Look Fantastics och Glossybox grejer om jag inte missminner mig. Båda de företagen ägs ju av The Hut Group. Och jag kan inte svara på om... jag tycker jättemycket om dem, men jag kan inte svara riktigt på varför jag tycker att kartongerna är... Eller förpackningarna är otroligt billiga. Jag vet inte om det är för att de har valt... att lägga all fokus på innehållet av det är. Men jag önskar att de kunde bara steppa upp förpackningarna lite grann så de känns lite lyxigare. Men ett väldigt dyrt märke som är väldigt populärt är Pry 24 Gold Anti. Eller ja, Pry märket. Och det här är då deras kräm som jag inte har testat. Låt oss se, jag fortsätter här i. Jag har ingen aning om hur många grejer det är i den här ens. För att jag har verkligen inte tittat. Nu ska vi se här, nästa grej är någonting stort. Oho! Oh, fancy! Vi har fått få en 111 skin eller 111 skin. En essence, jag älskar essence, det vet ni. Om ni brukar följa mig på Instagram. Framförallt så vet ni att jag pratar ofta om essence. Gud! 111 skin, jag vet inte om man säger 111 eller ja, men whatever. 111 skin är ett superdyrt märke. De hade sin egen adventskalender i år, men den såldes inte till Sverige. Vad jag visste, men den kostade ändå typ... Jag vet inte, flera tusen lappar. Det här är i alla fall deras antioxidant energizing essence. Och jag älskar ju essence. Det är en av mina favoritsteg i min hudvårdsrutin. Superkul. Återfuktade antioxidant energizing. I love that for us. I'm keeping that for show. For show. Låt oss. Här kan det. Åh, det är två stycken. Oj. Sedan har vi, ifrån Kevin Aucoin, deras The Volume Mascara i svart. Och det här ser ut som att det här skulle kunna vara en full storlek. Och den här beauty chesten brukar ha det. Åh, vad snygg, shit vad snygg. Jag vill typ bryta den här, men jag vill samtidigt kanske inte riktigt öppna den än. För att jag har så många mascaror öppnade. Men det här är alltså The Volume, skitsamma. The Volume Mascara ifrån Kevin Aucoin. Det är spännande. Det ser ut som att det skulle kunna vara en wand som är väldigt separerande. Den här ska vi nu använda på en gång då. Då stoppar inte jag in den i kartongen igen. För den här ska jag definitivt testa på en gång. Men det är en volymgivande och separerande mascara helt enkelt. Eller oftast, jag vet inte om den är separerande förresten. Men ofta så brukar volymmascara vara väldigt separerande. Jag slänger iväg kartongen. Låt oss se. Här har vi någonting som inte är en kartong. Det här är ifrån Ico. Deras Precise Pitch Black Liquid Eyeliner. Den här har jag haft förut. Jag har pratat om den förut flera gånger i mina Look Fantastic-videor och så. Jag har ju tidigare gjort väldigt mycket Look Fantastic-videor. Jag gör inte det så mycket längre. Mycket med Brexit och att saker tar väldigt lång tid och så. Men
Jag har gjort väldigt, väldigt mycket Look Fantastic content. Och den här Icos eyeliners är svinbra. Jag tycker jättemycket om dem. Så det känns jättekul. Det är en väldigt bra nybörjar eyeliner. Nu ska vi se här. Här har vi någonting i kartong. Oh! Vi har en full size från Murad. Deras Clarifying Oil Free Water Gel. Det här är nog inte för mig. Ah! Så himla snygg. Men Murad är ju också ett så här riktigt dyrt märke men väldigt populärt. Och det här är en sån här typiskt, vad ska man säga, jag skulle kalla det klinisk hudvård eller vad man ska säga. Så det är väldigt, jag vet inte. Det här känns som någonting som en läkare skulle rekommendera om ni förstår. Det är bara min åsikt men ni fattar vad jag menar. Det här är i alla fall både en dag- och nattkräm. Och är mer som en gel moisturizer. Och det är inget fett i den här då utan mer fukt. Så det är perfekt. Jag försöker lära mig vart i min kamera jag kan se hur länge jag har spelat in. Det brukar jag försöka titta på. Där, 6 minuter. Men den här är nog jättebra för någon som är oljigare i huden. Och min ena syster är väldigt oljig och den andra är torrare. Och jag tror att hon kommer tycka om den här. Så jag ska, hon får nog, jag donerar nog den till henne. Är det något mer i topplocket? Jajamän. Är det något mer än den här? Nej, i topplocket så är det också en sovmask ifrån Glow. Glow är ju ett sånt här märke som har jättemycket från pad till tofsar till, jag tror att de har, vad heter det? Såna här, jag vet inte om det är silk eller satin, jag tror att det är satin. Satin örngott och sånt som jag älskar. Glow har, satin ja, satin sleeping mask. Jag är inte så big fan av sån här sleeping mask, men om jag skulle använda den så är det definitivt i satin. Jag har använt såna här väldigt mycket förr, men jag kan somna i alla, alltså det gör inget, spelar ingen roll hur ljust eller mörkt det är ute. Förlåt också att jag tittar upp hela tiden och försöker lära mig kameran, sorry guys. Superkul i alla fall med en liten mask. Nu ska vi se här då, tar vi, jag såg någonting som jag vet att jag tycker om. Det här är från Yves Loom, deras Cleansing Oil Capsules. Och det här är ett travel case, det är alltså 14 stycken användningar. Den här ska jag på riktigt nu, jag har sagt det några gånger. Men nu börjar jag få en liten hög, vi ska åka utomlands i december och det är en månad kvar nu. Jag tror att det är en månad idag. Och det här blir perfekt. Jag kommer inte att ha, vi kommer inte vara borta fler än 14 nätter. Och det här är 14 kapslar då som man kan använda som första stegsrengöring. Det är ju perfekt att ha med. Det är ju alltså en olja som löser upp smink, solskydd, vattenfasta produkter, allting på ansiktet. Och sen följer du efter med en vanlig rengöring. Fantastisk. Jag la den på marken, så fantastisk är den. Sedan är det ifrån Elemis. Vi har fått Elemis ifrån Pro Collagen-serien som är en av mina favoritserier från Elemis, deras Eye Revive Mask. Jag tror inte, jag har aldrig testat en eye mask ifrån, det ser ut som vaselin typ i konsistensen. Jag har aldrig testat en ögonmask ifrån Elemis tidigare. Exciting. Nu ska vi se här, jag kan inte prata franska. Anti-wrinkle multi-use eye mask. Spännande, det här ser också ut att kunna vara, det är 15 ml, men det ser ut som att det skulle kunna vara en fullstorlek, det tror jag också att det är. Pretty, pretty. Den här från By Terry är jättehärlig. Oj, min var uppskruvad lite. Det här är ett läppbalsam, flytande läppbalsam ifrån By Terry. Den här är skithärlig, skitnice. Om du inte gillar ros så kommer du att dö. För den doftar och smakar. Nu har jag inte ätit så mycket ros i mitt liv, men den har en lite speciell smak också. Gillar du inte ros så kommer du inte tycka om den här. Men det är ett jättetrevligt läppbalsam. Och doften sitter kvar. Jag öppnar den för den var ändå uppskruven förut, men den har en ganska stark rosdoft. Ja, det är en väldigt fräsch rosdoft. Alltså det är verkligen som att du går ut och stoppar din näsa i en rosbuske liksom. Det är den typen av ros. Men det är ändå väldigt mycket ros. Så om du inte tycker om det så kommer du inte tycka om den. Vad har vi här då? Ifrån Hourglass så har vi fått deras Translucent Veil Setting Powder. Vi har fått den här i en ganska stor storlek. Det känns som att de här alltid är väldigt små. Men alltså, this is gonna last you a long time. Det här är alltså 2 gram. Och det här är ett av mina genom tiderna bästa löspuder. Jag älskar Hourglass Loose Powder. Jag skulle vilja ha den. Jag har bara haft den i den här storleken. Jag har aldrig haft en full storlek. Men jag skulle gärna ta emot en full storlek. Eller köpa den någon gång. För att den är verkligen så himla bra. Men jag pudrar mig otroligt lite nu för tiden. Fattar att jag har 2 stora bunkar med puder. Och jag använder liksom 0,00001 gram liksom i veckan typ. Alltså jag pudrar mig otroligt lite eftersom jag är så torr.
Jag har hellre krämprodukter och typ pätar ut lite om det har flyttat sig under dagen. Men jättekul sminkprodukt. Hourglass finns väl inte på Look Fantastic, men det kan ju givetvis vara med en sån här booty chest anyways. Är det något mer kvar här? Oh ja, jag ser flera saker. Härifrån ett märke som heter Mauli, så har vi fått deras, oj, Grow Strong Brow Oil Rituals Glide Rollerball Along the Eyebrow in Direction of Hair Growth. Så det är alltså en rollerball med, är det castor oil i den här då eller? Den är i alla fall vegansk, står det. Organic argan, amla, brami, jasmin och sandalwood. Jag trodde bara att det var castor oil som var, vad ska man säga, som man visste hjälpte mot hår, eller stimulerade hårväxt. Men det, jag vet inte, så att jag kan inte säga någonting. Men det är 10 ml i alla fall, man ska alltså stryka med på brygrejerna. Spännande, jag gillar det. Skulle kunna verkligen tänka mig att testa. Även om jag har mycket hårstrån på mina bryn, så skulle jag alltid vilja vårda dem lite extra. So I like that. Vi har något, ifrån Christopher Robin, så har vi fått deras regenerating serum med prickly pear oil. Och det heter dry, för dry och damaged hair. Och om ni har sett mig prata om Christopher Robin innan, så har de en av mina absoluta favoritprodukter, och det är en skrubb till hårbotten som kostar en halv njure och 3 tår. Och jag har ingen just nu, alla är slut och jag är så ledsen. Jag hade hoppats att det skulle komma, den brukar nämligen komma i en del kalendrar och så. Jag tror inte att den har gjort det i år, which makes me very sad. Men det här är i alla fall deras hårserum, för att ge lustrous hair, smooth och deeply nourished. Den här ska jag 100% spara. Jag måste se hur den doftar. Åh, luktar så himla gott. Men jag tror att jag ska unna med den hårskrubben. Nu när jag började tänka på den, så bara shit vad jag älskar den. Den har jag också från början. Och det är länge sedan, jag har använt många sådana burkar genom tiderna. Men från början är det också Look Fantastic, tack vare det som jag lärde känna den. Så det här kanske också blir en ny favorit. Men det är alltså en återfuktande, ett återfuktande serum till håret. Nu har jag precis fixat mitt hår och precis duschat, så jag behöver inte pluppa i det idag. Men I like that. Det är någonting mer här i. Jag tror bara att det är en sak kvar. Och det är från märket Aurelia. Och vi har fått deras 30 ml. Kolla vad liten burk för att vara 30 ml. Cell Revitalize Night Moisturizer. Och det här är alltså en, fatta att det här är en 30 ml. Det här är alltså en standardburk. Fatta skillnaden vad folk, företag luras, eller att det här är 15 ml från Elemis. Alltså jag menar inte att Elemis luras, utan ibland så brukar ni vara så här: gud vad liten burk, eller gud vad liten, jag måste bara stoppa in den här om jag blir tokig, gud vad liten burk, eller gud vad liten förpackning, whatever. Och man bara, det här är marknadsstandard på 30. En standard i Sverige är faktiskt 50 ml tycker jag, men 30 ml är absolut inte ovanligt. Bara något år tillbaka så var 30 ml lätt branschstandard. Och den här är så liten. Men återgå till Aurelia, så är det här en rich probiotic night cream med chia, avokado och protea. Assa, den här ska jag också definitivt spara. Exciting. Så himla roligt med den barriäruppbyggande och väldigt djupt återfuktande kräm. Och det var allting som är i Look Fantastics Beauty Chest. Förra året var bättre tycker jag. För det första så fick vi en ögonskuggspalett från Natasha Denona förra året. Och det tror jag var avgörande för jättemånga. Med det sagt så tycker jag att den här är trevlig. Vi har 3 stycken, tekniskt sett 4 beroende på vart du lägger läppbalsamet, sminkprodukter som kommer att funka för alla. Sedan har vi ju faktiskt en ganska rolig mix av typ så här essens, nattkräm, dagkräm. Alltså jag tycker att det är en ganska schysst grej. Och den här brukar inte kosta jättemycket pengar. Jag har lämnat den reklamlänk här nere om det är så att ni är sugna på att handla den. Och om ni inte är det, så hoppas att ni tyckte om den här videon och min nya kamera. Jag hoppas att det ser bra ut. Och om det inte gör det, så lova att berätta vad det är som inte ser eller hör eller så bra liksom. Men ge mig lite tid tills jag har lärt mig kameran innan ni sågar mina videor helt. Tack så mycket för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!